Ja, men hallå, hallå i alla stugorna och välkomna till en stund utav minnen ifrån den goa, varma, sköna sommaren som gick, som kommer tillbaka, som väntar på oss. Denna dikt kallas idag en stund för Min trygga lagun. Okej, nu kör vi. I min lagun ligger vattnet stilla. Jag vårdar ömt min skatt. Jag laddas upp av minnen från sommarens ljumma vindar och solens glöd. Jag plockar fram alla fina upplevelser, alla goda och glada skratt. Jag bläddrar genom sommarens bilder, de leder mig genom mörkrets tid. Det är mitt stöd. Ja, hoppas ni får en fantastisk 9 december. Ha det så jättebra tills vi hörs och syns. Gott hej!